34 ton eller 32,80, vilket är det minsta heltal som uppfyller olikheten. Då har vi 3x, subtraherar med 5, är större än x, addar med 2. Så har vi, subtraherar vi båda led med x, så att den här blir 0, så har vi 2x, subtraherar med 5, är större än 2. Addar vi båda led med 5, addar vi båda led med 5. Så har vi 2x, är större än 7. Så har vi 2, dividerar vi båda led med 2. Så x skulle vara större än 3,5. Det vill säga att det minsta är minsta. X som kan bli heltal. Det måste vara 4.